Hej allihop! Då tänkte jag att vi ska gå igenom lite korta direktiv och förutsättningar nu för projektpresentationen som kommer att ske nu i den kommande veckan. Som ni vet så har vi nu då jobbat med våra projekt fram till denna punkten och ni har säkert då haft en hel del utmaningar längs vägen och förhoppningsvis nu så jobbar ni med att bli klar med den absolut sista delen av dokumentation och knyta ihop allting i ett projekt. För att vi ska ha en gemensam bild av hur själva presentationerna går till så har jag då gjort en liten anvisning här nu så att vi kommer få det så tydligt som möjligt för samtliga grupper. Då är enligt följande då, de allmänna anvisningarna då. Det är att varje presentation har ni 15 minuter på er, inklusive att vi ska kunna ställa frågor. Så 15 minuter och vi ska också kunna ha tid att ha lite frågor på detta. Så planera er presentation till att ta ungefär 10-12 minuter lång. Ni behöver vara alla gruppmedlemmar representerade på själva presentationen. Det här är ett krav att ni är på plats. Vad det gäller själva presentationstekniken så är det att rekommendera att ni använder någon typ av PowerPoint eller liknande. Det är dock inte obligatoriskt. Det går att hitta andra vägar. Men det ni ska göra är ju att förmedla ert projekt på ett effektivt sätt. Och då kan väl en rekommendation vara att använda PowerPoint, Google Slides eller liknande verktyg. Det som presentationen ska innehålla är då ett, så vill vi se att ni har en bakgrund, ett syfte med projektet. Vad är det för problem som ni försöker lösa? Ni har gjort någonting och ni måste också förklara för oss andra varför ni gör detta. Och den här biten är viktig och i och med att ni har nu valt någonting ifrån en behovsägare så är det viktigt här nu att ni kommunicerar vad det är för någonting som det här försöker att lösa ur ett större sammanhang. Jag vill se att ni redovisar hur era krav definierades. För att vi har ett problem som ska lösas. Utifrån detta så har det kommit fram några krav. Och då vill jag, eller vill vi också veta hur samarbetet och kontakt med behovsägaren har gått till. Så redovisa vad har ni pratat om, hur ofta har ni träffats och hur har de här kraven tagits fram. Det här är väldigt intressant att höra för alla grupper och för oss. Och själva planeringen och ert genomförande. Här så vill jag att ni redovisar hur ni har använt GitLab. Hur har ni använt boards och issues? Visa gärna exempel här nu. Ni behöver inte gå in i detalj. Det kommer ni ju inte hinna i någon större omfattning med tanke på den korta tiden vi har i projektet. Men ge exempel på hur ni inom gruppen har använt issues. Har ni använt boards? Har ni kanske till och med använt andra verktyg? Hur har era dagar och planering sett ut? Hur har en vanlig vecka sett ut i projektet? Hur har det planerats och hur har det genomförts? Och nästa del som jag också vill se, det är ju då att hur har ni testat? Med tanke på att ni hade några krav i början här och man ska förstå varför ni gör projektet så vill jag att ni visar hur har själva testningen gått till? Så metoder och process därmed gärna visar av praktiska exempel. Så kommer vi till resultaten, för än så länge har det varit mycket process då. Men jag vill ju se slutprodukten, jag vill se vad ni har kommit fram till, jag vill se vad ni har gjort.
Och här kan ni ju demonstrera med att ha med sig en pryl som blinkar, lyser, vad vet jag, fungerar. Någon dashboard som kanske är live, någonting som är en slutprodukt. Detta går att demonstrera med tagna bilder. Det går att demonstrera med en kort video. Återigen då, det här är inte ett plats där ni kan lägga in någon längre form av video. Men ni skulle alla gånger kunna lägga in en rörlig bild eller video på när den här prylen, sensorn eller vad det nu är, har installerats eller är uppe och fungerar i något sammanhang då. Eller någon rörlig bild från en dashboard eller vad det nu är för någonting. Att förbereda detta i videoformat är inte så dumt, för att ta bort lite av den här demo-djävulen från ekvationen. Att det är inte säkert att det fungerar som ni har tänkt när ni står och ska presentera. Jag vill också att ni visar då, och det här kan vara liksom en av de viktigaste punkterna då. Jag vill att ni ska dela med er av era reflektioner om projektets genomförande. Hur har det gått? Och framförallt här är det ju lärdomar och misstag. Vad är det för någonting som ni vet idag, om ni hade gjort om detta, när ni hade gjort annorlunda? Den här vill jag att samtliga ska reflektera på något sätt över. Jag har svårt att tänka mig att det finns en enda grupp som inte har stött på något patrull någonstans eller ändrat projektet i någon form efter resans gång. Inte gjort några misstag eller gått i några återvändsgränder. Så detta vill jag gärna höra från alla grupper. Vad har ni för reflektioner? Vad kunde ni gjort annorlunda, bättre? Vad var det som var väldigt bra? Vad var det som fungerade bra? Men lärdomar och misstag då. Så dela detta med allihopa. Det kommer vi ha stor glädje av. Sen vill jag också att ni visar upp teamdynamik och arbetsfördelning. Visa vem har gjort vad i gruppen. Där har ni förstås också dokumenterat i ett projekt. Men övergripande, en slide, en sektion med er teamwork och timelog. Hur har ni jobbat i projektet för att komma fram till det ni har gjort då? Och sen glöm ej då att vi också lämnar utrymme för frågor. Och jag vill gärna att vi ser till att vi har en aktiv och öppen dialog när vi presenterar här då. Det här gör vi för vår egen skull då. Det är i stora drag gällande presentationen, och bara för att iterera igenom då 15 minuter och se till att under de här 15 minuterna att ni får med alla de här delarna som jag pratade om i någon omfattning. Projektpresentationen ska alltså inte vara en förinspelad video. Ni behöver inte gå igenom steg för steg med kodexempel och inte för mycket detaljer, utan lyft blicken. Det viktiga här nu är att ni berättar varför ni gjorde det, hur definierade kraven, hur har ni gått till när ni har jobbat med detta och testat, vad har ni kommit fram till och era reflektioner och teamwork. Där har de stora delarna, och det är det ni ska fokusera på. Inte 5 minuter gå igenom en funktion kodmässigt, utan lyft detta ytterst lite om det nu är så att det verkligen behövs för eran för att förstå vad det är för någonting ni har gjort, men inte annars. Utan detaljerna kan ligga i själva projektet, i ert repository. Så jag är ute efter att se eran resa och varför och vad ni har kommit fram till, snarare än de specifika små detaljerna. Jag vill också att ni är där allihopa. Är ni inte där så kommer det inte bli bra. Och det är det. Vad det gäller schematekniskt så kommer det se olika ut. Eran grupp kommer bli inplanerad enligt ett separat schema, och jag nämner ingenting i denna inspelningen eftersom det kommer komma ut separat information om det. Det jag dock vill nämna, det är att vi
kör själva projektpresentationer. Och sen separat, så att vi kommer inte blanda ingenjörsuppgiften och projektpresentationerna. Utan ingenjörsuppgiften kommer vara en egen presentation som kommer göras under förslagsvis då samma dag. Det är så vi har planerat det i de flesta fall här nu. Men det kommer vara en helt egen presentation där ni har 3 minuter på er enligt uppgift att genomföra den. Och själva ingenjörsuppgiften rullar vi igenom, och då vill jag att alla ska vara engagerade och man delar med sig sina reflektioner enligt vad jag har tidigare har gett i uppgift där då. Men den här uppgiften presenteras inte vid samma tillfälle, möjligtvis samma dag, men inte vid samma presentation. Så projektpresentationen är en del och uppgift ingenjör en annan del. Och det kommer ligga på förslagsvis för- eller eftermiddag samma dag enligt planering. Är det nu några frågor eller några oklarheter, så hojta till direkt i våran Slack-kanal, så kommer vi också svara direkt. Så lycka till allihopa, det ska bli sjukt spännande att se hur resultatet av detta. Tack så mycket.